Nästa steg är att slå ihop lager. Vi kan prova med att slå ihop de här två. Om jag väljer det övre, högerklickar och väljer sammanfoga neråt, så finns bägge två nu på samma lager. Det innebär att om jag vill till exempel ändra på exponeringen, så ändrar exponeringen samtidigt för båda två. Alltså det som finns på samma lager kommer att ändras. Om jag inte vill det utan bara välja ena, så ska jag använda mig av det luddiga markeringsverktyget, eller trollstaven som det också brukar kallas. Den fungerar så att man väljer färger som påminner varandra. Vi har här ett tröskelvärde, och ju mindre det här tröskelvärdet är, vi kan välja ett riktigt lågt tröskelvärde, till exempel 10, och då ryms endast de här färgtonerna inom samma markering. Och ökar vi lite på tröskelvärde, så får vi genast mera färger med. Och här använder jag 55, och då ryms samtliga värden med.